Ja, då fick vi ett ofrivilligt plurr här. Det var sån här att man själv hade varit med där också faktiskt. Stoppar du ner den här? Ja, hur känns det? Ja, ja. Så vanligt. Det blir kallt. Bak med bena. Ja. Backa med bena. Den är det som inte är så lätt. Och sen har du en dubb. Och ta, ja. Ja. Snyggt. Då har det en sticka kvar här. Du, gör en gång till får vi se här. För det var nästan, det kunde ha varit, ja. Nej, det är fint. Oj. Gå inte igenom där igen nu. Nej. Då har jag gått till. Ta tag här. Ta tag där i Valters där. Gå inte ut där. Den brukar bli lite omtumlad, sen vet aldrig vad som händer riktigt. Ja. Ja. Är det lika bra, eller? Ja, det är bra liksom. I land. Så var det. Ja. Men det var fint vatten. Ingen kommer. Det händer inte. Vad sa du? Reflektionen och något annat att tänka på. Ja, så var det med det, ja.